Hej! Välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt av min julkalender. Jag hoppas att ni inte har tröttnat, att jag i alla fall gör något bra jobb med det här, att ni fortsätter kolla varje dag. Här sitter jag med mitt morgonkaffe. Oj, morgonröst också. Eller det är faktiskt inte så mycket morgon. Klockan är 10 nu och jag ska snart dra iväg till Musikhjälpen faktiskt. Och årets tema är ju Alla har rätt att funka olika, som handlar då om funktionsnedsättningar. Och Musikhjälpen, den håller ju till i fler städer än bara i Lund. För ett år så ska liksom själva riktiga Musikhjälpen hålla till i Lund. Men jag bor i Falun och vi här, vi har också Musikhjälpen. Och det är faktiskt vi allihopa på min högskola som håller i det. Så vi kommer sitta i en bur, typiskt. Det är i alla fall så här glas så att man kan se in där vi kommer sitta och sända radio 24 timmar om dygnet i en hel vecka. Mitt i stan i Falun. Från den 10 december till den 16 december. Alltså hela nästa vecka, måndag till söndag, kommer vi ha Musikhjälpen och sända 24-7 i vår lilla bur. Har ni vägarna förbi eller går en sväng på stan så stanna gärna förbi Musikhjälpen för att engagera er. För att det är som sagt jätteviktigt. Man kan engagera sig på jättemycket olika sätt. Man kan swisha in pengar. Man kan vara engagerad genom att bara vara delaktig i hela programmen som vi sänder. Och liksom stödja årets tema. Alltså det kommer bli sjukt kul. Jag är fett taggad. Jag hoppas ni också är det. Jag vill bara säga det. Nu ska vi öppna den 9:e luckan i våran fina julkalender. Och... Nej men hallå! Jag bor här. Vad håller du på med? Therese Sjöqvist, hon skrev att jag kom på bästa. Kan inte Babis göra ett julavsnitt? Oh my god. Och då kom jag hit. Du har så roliga manicker. Jag har faktiskt inga leksaker hemma. Mamma, hon är en tråkmamma. Jag får bara leka med pinnar. Jag är en mumie. Va? Jag är en mumie, sa jag. Va? Vad är det du säger, unge? Skaffa hörapparat. Men vad håller du på med? Lägg ner, seriöst. Du är lika tråkig som mamma. Det här är inte kul. Vart är din mamma ens? Ingen kommentar. Jävlar, långbord. Nej, app. Vadå? Den där kinderjulkalendern är min. Sluta. Jag vet vad du tänkte. Att jag skulle äta alla. Jag är en smart bebis och vet att man ska äta nummer 8. Ja. Faktiskt. Oj, jag tror jag hör din mamma ropa. Va? Kanske dags att gå hem. Jag hör inte mamma. Riktigt klart och tydligt. Kom nu, det är dags att gå hem. Men, det var roligt här. Ja, absolut. Men du är välkommen en annan gång. Lova. Hörru du, här lovas ingenting. Du är dum. Mamma. Mamma. Vart är min mamma då? Nu vart jag själv. Mamma! Vart är min mamma? Åh, typiskt. Ja. Glöm inte att kommentera vad Amanda ska göra imorgon. Hon är dum. Tode! Vart är min mamma?